Då går vi till Antje Jackelén, tycker jag. God morgon. God morgon. Välkommen. Ja. Tack så mycket. Vi har ju sett ett par gånger här under pandemin. Mm. Vi har ju gjort det. Vi anade inte riktigt att den skulle pågå så här länge första gången vi samtalade. Nej, det gjorde nog ingen då. Även om det kanske fanns en och annan röst sa det här får vi leva med länge. Men vad var länge? Så vi kan ju på ena sidan kan vi vara glada och stolta över att vi faktiskt har uthärdat. Samtidigt också erkänna att det bör kännas... Mm. Otåligt. Jag läste en bekant som hade skrivit att de senaste fyra personerna hon hade frågat om hur de mådde hade börjat gråta och uppmanade oss att vara snälla mot varandra. Kan du också känna att det finns någon slags tålamod som kanske inte riktigt räcker så länge till? Ja, alltså vi är som människor är vi ju fantastiska på att kunna ändå anpassa oss till saker som vi måste anpassa oss till. Men samtidigt också kunna fråga hur gör jag det bästa av det? Och jag tänker, jag menar, centralt i den kristna tron är ju det tredubbla kärleksbudet. Att älska Gud, att älska sin nästa och sig själv. Och man börjar bakifrån. Att det är inte så oviktigt att älska sig själv i den här situationen också. Att tålamod med sig själv. Men sen vill vi ju leva så att vi när det här är över att vi både kan se oss själva i spegeln. Men också kan se våra medmänniskor i ögonen. Är den baklängesprincipen en förutsättning för att, alltså att börja med att älska sig själv? Förutsättning för att man ska älska andra och kanske Gud då, i ditt fall. Jag tror det är egentligen det är en cirkel eller en triangel där allt hänger ihop. Man kan börja i vilken ände som helst, tror jag. Men kanske när vi blir isolerade från varandra, som vi blir under pandemin, så är det inte så dumt att börja i den här änden. Hur tar jag hand om mig själv? Och då märker jag ju också att till det jag tar hand om mig själv hör ju också min relation till andra människor. Mm. Jag kan egentligen inte vara människa utan de andra. Och jag kan inte heller vara fullt ut människa utan att relatera till det som är så mycket större, som är störst, bäst och vackrast vi kan tänka oss, alltså Gud då. Så att det hänger ihop. Mm. Under den här tiden så har ju fler människor söker sig till kyrkan kanske också med... Genom jourhavande präst till exempel, samtalen har ökat. Och samtidigt så har ni fått många restriktioner då, med tanke på pandemin. Man får inte samlas i kyrkorummet och så vidare. Hur tycker ni att ni har kunnat liksom, navigera uppdraget? Ja, det är ju lite paradoxalt. Å ena sidan så blir det som kyrkan lever, det som kyrkan står för, blir ännu viktigare i en sån situation. Samtidigt som vi som alla andra ju inte kan samlas på det sättet. Så det har funnits en väldigt stor kreativitet i församlingar. Man har blivit digitalt med dunder och brak. Vilket har både positiva sidor och negativa hur då? Sidor. Vad är det som har blivit digitalt? Gudstjänster, exempel. Men också samling av annat slag, studiegrupper, samtalsgrupper, till och med sorgegrupper är digitala, ungdomsverksamhet delvis digitalt, konfirmander och allt. Och det är ju, församlingar blir förvånade, de har kanske babysång med 30 personer, bebisar med föräldrar. Och så plötsligt når de 10 000 när de blir digitala. Samtidigt som det fysiska saknas. Så hur tror du det kommer bli när pandemin är över? Jag tror att en del av det digitala kommer absolut vara kvar. Men samtidigt tror jag det finns ett sug också efter det fysiska. Jag menar, tänk dig själv att gudstjänsterna på tv till exempel har ju också många fler som deltar via tv plus alla digitala lokala utsändningar. Men det här att med din egen kropp bege dig in i en kyrka bland de där väggarna som har liksom sugit åt sig hundratals års glädje och sorg och tro och tvivel och allt det här. Det gör någonting med oss som är svårt att ta på, som inte går att ersätta fullt ut digitalt. Är du liksom kritisk mot att de här reglerna har drabbat kyrkorna, som är ju väldigt stora, många av dem också, ja. Så man skulle kunna rymma fler människor med smittsäkert avstånd? Jag ser ju i våra församlingar ett oerhört stort ansvarstagande. Man vill verkligen ta ansvar, dra sitt stort till stacken. Man har också förstärkt det diakonala, det sociala arbetet på många sätt. Men den här inkonsekvensen när vi ser att
ja, i ett gym för kroppen, då gäller kvadratmetersregeln en person på 10 kvadratmeter. Men i kyrkan gäller benhårt 8, oavsett hur stor kyrkorummet är. Och i Uppsala domkyrka är det väldigt tydligt. Med kvadratmeterregeln skulle det kunna vara 273 personer. Mm. Och nu kan det vara 8. Så inkonsekvensen, den ger frustration. Mm. Och det finns också en risk att den urholkar lojaliteten och tilliten till reglerna. Du, den klassiska frågan är ju värd att ställa. Finns det någon Guds mening med detta? Alltså, människan har svårt, vi lider, det är svåra tider. Finns någon Guds idé med det? Och talar det för Guds existens eller icke-existens? Ja. Det är den klassiska frågan. Jag skrev ju en bok som heter Otålig i hoppet, som heter Teologiska frågor i pandemins skugga. Mm. Där jag tar upp sådana här frågan. Hur kan vi tala om att världen är god, skapelsen är god, när det finns ett virus som ur vårt perspektiv är dödlig? Mm. Vad ska vi göra av den här erfarenheten av det onda? Och det är väldigt viktiga frågor och mycket att tala om. Jag säger till exempel att det vore fel att säga att ja, men det här är Guds straff eller något sånt där. Men att Gud finns med oss i detta och att vi kan lära oss väldigt mycket av det här också. Det tänker jag ett perspektiv vi inte ska glömma bort. Inte förminska lidandet på något sätt, utan just se det och också kunna fråga oss, vad gör vi med vår oro? Vilka funderingar ska vi ha? Vilka frågor ska vi ställa? Vilka är de viktiga? Och vad kan vi lära oss av det? Ja, vad tycker vi? Vad har vi egentligen lärt oss? Vi tittar på, dels har vi haft den fysiska sjukdomen covid, människor har gått bort. Och å andra sidan så ser vi också den psykiska ohälsan som ju är stor också nu som konsekvens av pandemin. Och kan bli ännu större egentligen, därför det finns ju väldigt mycket uppdämda behov att sörja, för man inte kunna göra det på samma sätt som vi brukar göra. Och all den frustration också, de förluster inte bara av människoliv men också av arbete. Och den mening som man tror sig haft i livet har kanske ifrågasatts. Och jag tänker att det hjälper inte att blunda, men det som hjälper det är att tala om det. Att bemöta den egna oron så mycket det går, dels med fakta. För vi vet ju, när vi är oroliga så är det lätt att vi inbillar oss saker som faktiskt inte är sanna, så fakta. Men också försöka förvandla oron i omtanke och kärlek. Det är ett väldigt bra botemedel och hjälpmedel. Och jag tycker faktiskt att människor också gör det. Bara en sån där liten detalj, när jag är ute och går typ i skogen. Jag tycker det är mycket oftare nu att människor faktiskt hälsar när man möter varandra. Och man har en liten pratstund. Jag tror en sån sak betyder väldigt mycket. För då talar vi om varandra, vi ser varandra och vi har någon sorts gemenskap i det här. Ja, det är liksom lite mindre perspektivet är väl någonting som vi kanske har lärt oss att ta tillvara på också, om man får vara lite sådär klok. Ja, tack för att du kom. Tack. Vad heter boken förresten? Den heter Otålig i hoppet. Ja, tålamod behöver vi. Ja, men också kunna vara otåliga, för att vi ska inte låta oss pacificeras av det här. Vi kan fortfarande välja modets väg också i den här situationen. Antje Jackelén, arkebiskop, tack så mycket för att du kom hit. Och vi tänkte